Kammaren övergår då till att debattera socialutskottets betänkande 22, ökad kontinuitet och effektivitet i vården, en primärvårdsreform. Och här går det ordet först till Acko Ankarberg Johansson, Kristdemokraterna, för anförande. Varsågod. Fru talman, du ska veta namnet på din distriktsläkare. Och din distriktsläkare ska ha ett rimligt antal patienter att ansvara för. När man träffar samma person igen så blir det alltid enklare. Man slipper börja om från början och läkaren vet vad som är viktigt för dig. En förutsättning för en effektiv hälso- och sjukvård är att vi har en välfungerande primärvård och att den utgör basen. Det visar både forskning och internationella erfarenheter. Hittills har utvecklingen i Sverige gått i motsatt riktning. Idag finns det politiska förhoppningar, men knappast någon som håller i taktpinnen. Det behövs om vi ska få till en god nära vård till hela befolkningen. Den proposition som vi behandlar nu, den tar ett par steg på vägen. Gott så. Men det behövs fler och det krävs uppföljning så vi vet att det blir som vi beslutar. Fru talman, det krävs fler medarbetare i primärvården och vi ska lyckas med detta. Fler distriktsläkare som har ett rimligt antal patienter. Detsamma gäller för distriktssköterskor och alla andra i teamet av fysioterapeuter, arbetsterapeuter, logopeder, dietister med flera inom primärvården. Och sedan 2019 så finns det särskilda pengar i statens budget till primärvården. De tillkom genom den budget som Moderaterna och Kristdemokraterna la. Och dessa pengar finns ju kvar och har utökats något. Men de ska inte användas till projekt. De ska användas till fler medarbetare. Genom att förbättra arbetsvillkoren, ha ett rimligt antal patienter per medarbetare och att teamet innehåller en bredd av professioner. Så kan vi vända utvecklingen och få en primärvård som klarar sitt uppdrag och utgör basen i hälso- och sjukvården. Vi är inte där, men det är dit vi ska. Fru talman, regeringens proposition har brister och därför har vi kristdemokrater skrivit en följdmotion med förslag. Vi saknar lagförslag som anger att du har rätt till en namngiven läkarkontakt. I propositionen så är det en fast läkarkontakt men inte en namngiven läkarkontakt. Det innebär att det ska finnas läkare men inte utlovat att du får träffa samma person utan det kan skifta. Kristdemokraterna anser att du ska kunna veta namnet på din distriktsläkare och därför bör det också vara rätt till en fast namngiven läkarkontakt. Och därför vill jag yrka bifall till reservation nummer 4 från Kristdemokraternas sida. Vidare så saknar vi i propositionen skrivningar om en fast vårdkontakt. Vid sidan av att du har en fast namngiven läkarkontakt så är det många som också behöver en fast vårdkontakt. Ofta vid kroniska sjukdomar är detta en mycket bra och effektiv funktion. Exempelvis finns diabetessjuksköterskor, demenssjuksköterskor, äldresjuksköterskor. Det är mycket bra funktioner som bidrar till ett gott omhändertagande och kontinuitet. Propositionen nämner inte detta alls. Det borde ha funnits med för att tydliggöra primärvårdens helhet. Fru talman, Kristdemokraterna har lämnat förslag om att vi måste ta fram nationella principer för ersättningar och avgifter och att dessa ska bygga på behovsprincipen. Jag är glad att detta blev utskottets mening och att det nu finns ett tillkännagivande till regeringen om det. Vidare finns ett tillkännagivande om att ta fram system för ersättningar vid digital vård. Och det ansluter ju till det övergripande förslag som Kristdemokraterna lämnar. Och vi står alltså bakom även det tillkännagivandet från utskottet. Fru talman, utskottet har behövt ändra i lagtexten från regeringen eftersom propositionen inte var tydlig avseende patientens valfrihet. Vi har därför i bred enighet lagt till en mening i lagtexten om detta. Grunden är att jag listar mig någonstans, men om jag samtidigt vill fortsätta gå till exempelvis den fysioterapeut jag haft under lång tid så ska jag kunna fortsätta gå dit även om inte den finns vid min vårdcentral. Patientens valfrihet ska inte minska genom propositionen och utskottet har tydliggjort detta. Fru talman, vi i Kristdemokraterna anser också att det behöver vara vårdcentralen
personalen där som avgör när man har fullt med patienter, inte regionen som regeringen nu föreslår. Vidare borde redan nu ha ett nationellt system för listning. Regeringen vill ha det på sikt. Vi borde också möjliggjort för den som vill starta eget att få göra det och vara en del av primärvårdssystemet. Tyvärr bygger regeringens förslag på det storskaliga. Vi borde möjliggjort för fler att vara del på annat sätt, inte minst för att klara glest befolkade områden. Om man vill ha ett eget företag, exempelvis distriktssköterskan som vill starta eget och driva det ett par dagar i veckan från orten där man bor och sen kanske arbeta som anställd resten av veckan på den större vårdcentralen många mil därifrån, så borde det vara möjligt. Propositionen skriver ingenting om det här och det är ju en brist. Det är för mycket storskalighet i regeringens förslag. Fru talman, utskottet föreslår nu kammaren att besluta om viktiga delar för att bygga ut primärvården. Men vi har behövt tydliggöra regeringens förslag så att valfriheten inte minskar för patienterna och vi har lagt till tillkännagivande om ersättningar och avgifter som borde varit med i propositionen men saknades. Men regeringen får nu inte slå sig till ro. Nu ska varje del i detta beslut följas upp. Vi måste ge landets invånare en sammanhållen hälso- och sjukvård, en jämlik och god vård till hela befolkningen. Och primärvården är grunden för att det ska lyckas. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Dag Larsson, Socialdemokraterna, framförande. Varsågod. Fru talman, jag vill, eftersom jag är en glömsk person, så vill jag inleda med att yrka bifall till vår reservation nummer 23. Vi har flera reservationer i det här ärendet. Vi tycker att det här ärendet är väldigt bra, men vi har några stycken reservationer. Men just reservation 23 tycker vi är särskilt viktigt att yrka bifall till. Jag har som princip nästan att varje gång som jag står och pratar om sjukvård och sjukvårdens utmaningar och problem, att försöka erinra om att allt är inte åt helsike och allt är inte problem, utan en hel del är faktiskt väldigt bra. Och jag tycker vi ska vara stolta över kvaliteten i svensk sjukvård som är enastående. Men det finns ju uppenbarligen utmaningar vad gäller tillgänglighet och bemötande. Jag kan se tre stycken stora utmaningar för hela vårt hälso- och sjukvårdssystem, fru talman, som vi kanske behöver arbeta lite extra med. Och då ska man se den här propositionen som en del i det arbete som vi behöver göra framöver. Den första diskussionen handlar ju om våra resurser. Är de tillräckliga för hälso- och sjukvården? Och jag är nog den första att säga att jag tror att vi kommer behöva skjuta in mera resurser in i vårt hälso- och sjukvårdssystem i framtiden för att hantera de demografiska utmaningarna. Men samtidigt måste vi också självkritiskt ställa oss frågorna om vi faktiskt använder de resurser som redan står i hälso- och sjukvården till gang på rätt sätt. Man kan konstatera att Sverige tillhör de länder i Europa som har högst antal läkare och sjuksköterskor. Högst antal läkare och sjuksköterskor. Och samtidigt kan vi också konstatera att svenska läkare genomför en fjärdedel så många patientbesök som tyska läkare gör. Och då kan man ju fundera på vad som är fel i vårt sjukvårdssystem. Jag är ganska övertygad om att en hel del av de bekymmer som vi har att hantera har att göra med byråkratin och tillväxten av byråkratiska kontrollsystem. Det finns en tendens att vi litar alldeles för lite på sjukvårdsprofessionerna och istället så ger vi hela tiden nya direktiv till statliga myndigheter framför allt om att kontrollera varje steg som en sjuksköterska eller en läkare tar i våra vårdsystem. Och där borde vi rensa upp i och fundera på vilken typ av uppföljningar, vilken typ av byråkrati är själva verket nödvändig för att säkra patientsäkerheten och vilken typ av byråkrati handlar snarast om statliga byråkraters vilja att i detalj kontrollera vårdprofessionens arbete. Det är de två första utmaningarna. Har vi tillräckligt med resurser och hur ser det ut med byråkratin? Den tredje utmaningen har att göra med hur det ser ut med vår primärvård. Och vi är ju inte ensamma om att bygga välfärdssystem. Vi har ganska bra välfärdssystem i de skandinaviska länderna. Men jämför man vårt välfärdssystem med våra grannländer, inte minst Danmark och Norge, så kan man konstatera att de på många sätt har en högre tillgänglighet. Och de har också faktiskt en
en större närhet till de enskilda medborgarna. En dansk och en norsk medborgare vet hur man ska komma fram i sjukvårdssystemet. En dansk och en norsk medborgare har namnet på en person som man kan prata med när man blir sjuk. Det har vi inte i det svenska systemet. Och jag tycker att vi ska försöka lära ut av Danmark och Norge och överföra det som är bra i de danska och norska systemen till det svenska vårdsystemet utan att införa det som är dåligt. För den danska och norska primärvården som imponerar storligen på mig har också bekymmer på det sättet att det är på tok för lite fysioterapeuter, för tok för lite sjuksköterskor och dietister och andra yrkesprofessioner i deras primärvård. Vi ska lära av dem på det som de är bra av, men vi ska inte importera de dåliga delarna av det danska och det norska systemet. När jag var i början av min politiska sjukvårdskarriär så åkte jag och Anna Starbrink, en liberal sjukvårdspolitiker som jag högaktar. Vi åkte ner till Köpenhamn och besökte ett danskt stort sjukhus. Och det var en omtumlande upplevelse, måste jag säga. Därför att jag som stockholmare är ganska van, fru talman, med att se hur det ser ut på Södersjukhusets akutmottagning. Där kan gamla sjuka människor få ligga i dygnsvis i väntan på att få hjälp. Och när jag kom in på Hvidovre hospital i Köpenhamn så upptäckte jag till min stora förvåning att det var tomt. Och min första spontana fråga till en sjuksköterska var: har medborgarna i Danmark gått i strejk mot sjukvårdssystemet? Det kändes på det sättet. Och då skrattade de lite grann åt mig. Och sen så försökte jag förstå mig på vad det är som kännetecknar det danska sjukvårdssystemet. Och jag pratade med en del danskar i min närhet. Och det visade sig att den normala danska reaktionen när man blir sjuk är ju inte att åka till akutmottagningen. Utan man ringer sin egen läkare och pratar med sin egen läkare. Och först därefter så åker man in till sjukhuset. Undantags finns ju givetvis om det är så att man får en hjärtinfarkt, så ringer man ju knappast till sin doktor och pratar i förväg. Men det normala är i alla fall inte att som man, som kanske klemiga stockholmare gör. Klemiga stockholmare, jag tillhör den gruppen, vi beger oss i ilfart till Södersjukhusets akutmottagning och så belägrar vi den akutmottagning och ser till så att den inte fungerar för de som faktiskt behöver den akutmottagningen mest av alla. Och det som gör att det danska systemet fungerar, det är just att de har en primärvård som det går att lita på. Och jag tycker att det ska vi försöka införa i Sverige. Den här propositionen som regeringen har lagt fram, den innebär de första stegen i den utvecklingen. Och därför är det glädjande att de flesta partierna i riksdagens socialutskott ändå tänker yrka bifall till den här propositionen. Vi kommer att påbörja ett arbete för att lista folk. Vi finns målsättningar som handlar om hur många som ska ha en läkarkontakt som fast person. Vi kommer att försöka förstärka kontinuiteten i vårdsystemet. Idag kan man byta vårdcentral hur många gånger som helst. Jag var på Järvafältet en gång och besökte en offentligt driven vårdcentral och som arbetar med mycket, mycket stora hälsoutmaningar. Och då berättade de för mig att det var ganska vanligt på den här vårdcentralen på Järvafältet att folk som inte blev sjukskrivna, de gick 200 meter bort till en annan vårdmottagning där man blev sjukskriven. Och ett sådant system kan vi inte ha. Man ska ha ett system både för samhällets skull men också för den enskilda medborgarnas skull som präglas av kontinuitet och kunskap om varandra och som är hållbart. Vårdgarantin ska gälla där du är listad. Det ska finnas möjligheter att införa tak för antalet listade patienter. Jag skulle önska att det fanns överallt, men man måste också se den verklighet som finns ute i sjukvårdssverige idag. I många håll och kanter i Sverige så saknas det möjligheter att få en läkare till vårdcentralen. Man är beroende av hyrpersonal. Så det här är de första stegen som tas i den här processen. En sak som knappast inte alls har diskuterats, det är möjligheten att få till stånd flera vårdvalsområden. Det är en jämlikhets- och rättvisereform. Med tanke på de mycket, mycket stora socioekonomiska skillnaderna så öppnar vi nu upp en möjlighet för regioner att faktiskt skapa jämlikhetsvårdvalsområden. Där man kan satsa extra resurser, extra personal och bygga extra villkor för att hantera de mycket stora hälsoutmaningarna. Det är en fantastiskt inslag i den här propositionen som ligger här. Det har funnits ett kraftigt motstånd från många som påstår att valfriheten hotas och annat. Och fru talman, egentligen hade jag tänkt nu att jag skulle sätta igång och citera en lång rad patientorganisationer, allmänläkare och andra som säger att lobbyisterna, de som är rädda för nätläkarbolagens framtid och annat när det liksom blir vårdkontinuitet, att deras verksamhet ska hotas. Jag har en lång rad citat som säger att de tänker alldeles fel, men jag nöjer mig med att citera två stycken, fru talman. Den ena är Magnus Isaksson som är ordförande för allmänläkarna. Han säger så här:
Alla inser väl att nätläkarbolagens värsta mardröm vore om hela befolkningen hade en bra fast allmänläkare på sin vårdcentral med tid att ta hand om sina patienter. Och jag tror att det förklarar en del av det som vi riksdagsledamöter varit utsatta för. Vi har utsatts för uppringningar, uppvaktningar och sett debattartiklar där vi ser att valfriheten hotas. Och jag kan konstatera att många av de som agerar är representanter just för nätläkarbolagen. Jag är väldigt stolt över den här propositionen. Jag tycker att den är fantastisk. Och jag kan konstatera att Funktionsrätt Sverige, Astma- och allergiförbundet, Neuroförbundet, Reumatikerförbundet och Riksförbundet Hjärt- och Lung säger att det här hotar inte alls valfriheten. Det här kommer förstärka kvaliteten i svensk sjukvård. Och de skickar en hälsning till Sveriges riksdag. Klubba igenom primärvårdspropositionen. Den är riktigt bra. Och det, fru talman, tycker jag att vi ska göra. Tack så mycket för det. På Dag Larssons anförande har Acko Ankarberg Johansson, Kristdemokraterna, begärt replik. Varsågod. Fru talman, tack ledamoten för talet. Jag är glad över att vi delar uppfattningen att det var nödvändigt att förstärka propositionen så att valfriheten tydligt framgår att inte den har varit hotad i förslaget. Men, och att vi är överens om poängen med att ha en fast namngiven läkarkontakt, att veta namnet på dem. Där beklagar jag att inte det framgår av propositionen, men vi får väl ta det arbetet längre fram och se till att det blir så. Men det ledamoten inte vill göra, det är att ta itu med ersättningarna och avgifterna i systemet. Jag tror att det är nödvändigt. Därför att om vi inte reglerar de ersättningar som utgår så kommer ju primärvården fortsätta att leva med, tror jag, alldeles för dåliga ekonomiska villkor. Och den tillkännagivande som kommer från oss och som också blev utskottets ställningstagande handlar om att det måste bygga på behovsstyrning. Därför att om jag bara själv kan bestämma när jag vill ha vård och kan få den dyraste insatsen utan att det görs någon bedömning, då följer vi inte behovsprincipen. För det är inte alltid jag som patient vet vad som är bäst. Är det så en hjärtinfarkt eller en stroke, då självklart du ska till akuten och få det bästa omhändertagandet. Men de där dagarna känner mig lite krasslig och direkt vi pratar med en läkare, det kanske inte är det bästa, utan det är någon annan som kan ge mig bättre råd och mer effektiva råd. Och därför behövs en behovsbedömning. Och därför är jag väldigt glad över att utskottet hittar majoritet för detta. För regeringen har ju valt att låta SKR, man skickar ju liksom bollen vidare och hoppas att SKR ska göra det. Vad är skälet till att ledamot Dag Larsson inte vill titta på ersättningarna i systemet? Jag tror att det är nödvändigt och därför vill jag gärna ställa frågan. Tack för det. Dag Larsson, Socialdemokraterna, varsågod. Jag skulle vilja tacka Acko Ankarberg Johansson för frågan. Och jag kan konstatera att i många stycken så håller ju våra två partier med varandra om att det här är en angelägen reform. För mig så var det bra att vi tydliggjorde att valfriheten inte alls hotas i den proposition som är framlagd. Det tyckte jag inte att den gjorde, men med tanke på den debatt som fanns så tyckte jag att det var bra att vi tillsammans kunde vara överens om den typen av skrivningar. Sen är ju min uppfattning att så länge som vi har ett hälso- och sjukvårdssystem som är en regional fråga, så tycker jag att de folkvalda politikerna ute i regionerna ska ha makten över hur ersättningssystemen ser ut. Och jag tycker också med tanke på de mycket, mycket stora socioekonomiska klyftor som finns, inte minst i våra storstadsområden och med de stora hälsoutmaningar som innebär, så vill jag ge de lokala regionala politikerna stor frihet att utforma ersättningssystemen. Så att det är den vägen som jag tycker är rimlig att ha. Sen hör jag ibland ifrån stora vårdföretag inte minst, som har verksamhet i många regioner, att de önskar enhetliga ersättningssystem. Men jag vet inte om jag tycker att det är deras intressen som är det viktigaste att värna, att se till att vi ska skapa stora, enhetliga, likadana ersättningssystem för hela landet. Eller om det faktiskt är medborgarna i olika delar av vårt land som ska få med och diskutera om hur ersättningssystemen ser ut i sina hemmaregioner. Tack för det. Acko Ankarberg Johansson, Kristdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack fru talman, tack ledamoten för svaret. Men poängen i det här är ju att det är nationella principer. För jag tror också att man behöver anpassa systemet efter förutsättningarna. Det går inte att jämföra Norrbotten i alla dess delar med Stockholm i situationen om hur man använder resurser. För man behöver ju lägga extra stöd av olika skäl.
Men nationella principer, och poängen är ju den sista orden, att det bygger på behovsprincipen. Vi har idag ett system där du faktiskt, den region som har det mest förmånliga systemet för just utförarna, företagen, det kan alla använda sig av, och på det vis så eroderar ju systemet och vi får inte behovsprincipen som styr. Och därför är jag mån om att vi får nationella principer för ersättning och avgifter och att de bygger på behovsprincipen. Och det är först när vi får det som vi också kan få de resurser som blir rätt för hela primärvården. Och för mig är det otänkbart att fortsätta använda våra gemensamma skattepengar om det inte är behovsstyrt. Och vi måste ju ta ansvar för den frågan. Och jag tycker att nu har det gått så långt. Det är nödvändigt att staten griper in. Och därför är jag glad över att vi ändå är tillkännagivande. Och jag hade ändå förutsatt att Socialdemokraterna tyckte att det skulle vara en behovsstyrd vård. På vilket annat sätt vill ledamoten tillförsäkra sig om att vi ändå har en nationell styrning i någon form för att möjliggöra detta? Tack så mycket. Dag Larsson, Socialdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack ledamoten för frågan. Det finns områden där man behöver prata sig samman nationellt, och det vet jag att det sker också i SKRs sjukvårdsdelegation. Och det är där jag tycker att den här typen av frågor ligger. Jag skulle önska också att regionerna ibland vore bättre av att lära av varandra när man utformar ersättningssystem. För det finns ibland en ganska svår teknik att utforma ersättningssystem som inte blir för detaljstyrande utan som faktiskt respekterar professionernas yrkeskunskaper. Jag själv har diskuterat väldigt mycket hur man ska genomföra olika typer av mätningar som man gör i samband med att man ska mäta lungkapacitet och annat. Och det, jag var frustrerad över som regionpolitiker en gång tiden att det inte genomfördes. Och samtidigt så tänkte jag att då inför vi en särskild ersättning för detta. Men lyckligtvis lyckades Läkarförbundet övertyga mig om att det var väldigt dumt att styra vården genom en detalj i ett ersättningssystem. Sen är jag den första att tycka att vi behöver ha system som bygger utifrån ersättningsprincipen. Men jag är emot att den typen av system ska utformas av statliga byråkrater. Jag tycker att det är de politiker som är valda av svenska folket för att hantera sjukvården och dess ersättningssystem. Regionpolitikerna som bör hantera den frågan. Tack så mycket. Då var replikskiftet avslutat. Vi återgår till talarlistan. Nästa talare framförande är Camilla Waltersson Grönvall, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, Sverige är ju på många sätt ett helt fantastiskt land. Det gäller inom de flesta områden och det gäller också vården. Våra medicinska resultat, de är i världsklass. Och blir du akut sjuk så är du som svensk i ett av världens absolut tryggaste länder. Men fru talman, vi kämpar också med en rad problem som på olika sätt också hänger ihop. Vi var redan före pandemin ett av de tre länder i Europa som hade och har längst vårdköer. Det innebär att människor i behov av vård får vänta länge. Alldeles orimligt länge för att få hjälp när man blir sjuk. Detta kan naturligtvis leda till att det tar problematiskt eller rent av farligt lång tid att få en diagnos och i värsta fall leda till gravt förvärrad sjukdom. Detta innebär ett ökat mänskligt lidande som naturligtvis är det mest allvarliga men också ökade kostnader för mer avancerad vård och vårdtid. Vi är också ett av de länder som betalar mest skattepengar som går till vår sjukvård. Och så här i valtider är man ju lite orolig för att blir den enda lösningen framåt att tillsätta mer resurser, då tror jag att vi är farligt ute. Vi behöver också, som kollegan Dag Larsson, lyfta det faktum att vi tittar på hur många läkare, hur många sjuksköterskor, hur mycket tid vår vårdpersonal tillbringar med patienterna. Om man gör rätt saker, om vi som politiker kan göra mer, bland annat när det handlar om att kapa administration. Fru talman, Moderaterna sätter alltid patienternas bästa först.
Vi vill att Sverige ska ha en hälso- och sjukvård och omsorg av hög kvalitet som är tillgänglig när man behöver den. Vi vill att vården och omsorgen ska präglas av mångfald och valfrihet, liksom av utvecklings- och förändringskraft och ett nytänkande. Och det är bara så att Sverige i ett första steg måste få bukt med de långa köerna, den låga tillgängligheten och de omfattande regionala skillnaderna. Och det gäller också inom primärvården. Men i detta är naturligtvis primärvården och den framtida goda och nära vården helt central. Sjukvården har på så många positiva sätt förändrats. Många diagnoser leder inte längre till döden. Många människor lever med kroniska sjukdomar och det kräver att man får en vård nära sig själv. Att man inte behöver åka till sjukhusen i samma utsträckning. Men det ställer också krav på högre tillgänglighet. Vår nära vård behöver vara öppen längre. Den kan inte stänga klockan 16 eller klockan 17 på eftermiddagarna. Och vi ska inte ha våra gamla och sjuka sköra på akutmottagningarna därför att den medicinska kompetensen inte finns nära dem. För oss moderater är det naturligtvis också viktigt att patienten ska kunna välja. Patienten ska kunna välja olika utförare av vård inom primärvården också beroende på vilken behov och vilken situation man har. Svensk hälso- och sjukvård behöver utvecklas i riktning mot en ökad tillgänglighet i den nära vården, primärvården och mer systematiska, förebyggande, långsiktiga, hälsofrämjande insatser. Ska vi klara framtidens utmaning så är det helt avgörande att vi jobbar hälsofrämjande och förebyggande i betydligt större utsträckning. Och den rollen behöver primärvården spela en stor roll i. Därtill behöver vården utvecklas från den här splittrade vården och omsorg av de mest sjuka och sköra till en sammanhållen och samordnad vård som ska ha mer kontinuitet i vårdkontakterna. För att vården ska bli mer tillgänglig och effektiv med korta väntetider så krävs det till exempel att så många som möjligt också ska kunna använda lättillgängliga digitala tjänster inom hela vårdkedjan och i alla vårdnivåer oavsett vårdgivare. Och oavsett huvudman. Fru talman, patientens rätt att välja vård ska stärkas och vidgas. Den ska inte minska. Patienten ska få stöd och hjälp att få sin vård i tid och att hitta relevant information om kvalitet, vårdtider, eller väntetider och utbud av vårdgivare. Patienten ska äga sin egen patientdata, vilket är grunden i vårt förslag att långsiktigt förbättra möjligheten att använda digitaliseringen som ett verktyg att effektivisera hälso- och sjukvården och då inte minst primärvården. Att ge vård och stöd till de patienter som har kroniska sjukdomar, det blir mer och mer komplex verksamhet och den blir också viktigare och viktigare. Detta eftersom personer med kroniska sjukdomar behöver vård från många olika verksamheter. Det kan till exempel handla om att man behöver vård och stöd av läkare, av sjukgymnaster, sjuksköterskor, fysioterapeuter och ortopeder. Vården behöver samtidigt mer och mer också stödja patienternas egen vård. Fru talman! Är man lite elak, och det ska man ju egentligen inte vara, så skulle man kunna säga att sällan har så många väntat på så mycket och fått så lite. Regeringens primärvårdsproposition bidde tyvärr lite av en tumme. Vi går förvisso åt rätt håll i flera delar, men många är de som hade hoppats på och förväntat sig mer ifrån regeringen. Förväntningarna var ju jättestora. Vi moderater ser positivt på listning och listningstjänsten, men konstruktionen på förslaget gör ju att resultatet är mycket osäkert. Framförallt så är det djupt oroande att regeringen vill begränsa möjligheterna till patienternas möjligheter att välja olika utförare av vård beroende på om man i första hand behöver exempelvis digital kronikervård eller genomföra ett fysiskt besök hos sin listade läkarkontakt. Och låt oss vara ärliga.
Detta är inte första gången som Socialdemokraterna visar att patienternas valfrihet, det är inte någonting som är högt prioriterad. Läser man propositionens ursprungliga text innan nu utskottet har gjort ett välbehövligt förtydligande, så känns det som ett nytt försök att minska mångfalden inom vård och omsorg och kraftigt försvåra patienternas möjligheter att välja vårdgivare och utförare beroende på tillgänglighet, situation och vård och behov. Den förra propositionen vill jag påminna om med detta tema som var 2014-15, upphävande av kravet på vårdvalssystem i primärvården, föreslog ju faktiskt konkret att vårdvalet skulle bli frivilligt för regionerna, det vill säga de dåvarande landstingen. Vi moderater hade velat göra som riksdagen gjort i många andra fall med regeringens ofärdiga och halvdana förslag. Skicka tillbaka den för att göra om och göra rätt. Vi såg klara orosmoln för patientens framtida valfrihet. Det fick vi inte stöd för och det beklagar vi. Vi är dock resultatinriktade och vårt fokus är i första hand patienterna. Och just för att säkerställa deras rättigheter och valfrihet så är jag glad att vi hittade en kompromiss i socialutskottet som fick betraktas som det näst bästa från vår sida. Utskottet föreslår därför ett förtydligande tillägg och att det görs i hälso- och sjukvårdslagen om att listning inte påverkar den enskildes möjligheter att välja utförare av offentligt finansierad öppenvård. Därtill vill jag peka på de två viktiga tillkännagivanden som vi moderater anser saknas, en del av det som saknas i den här propositionen, nämligen nationella principer för ersättningssystem och ersättningssystem för just digital vård. För digital vård, vill jag säga, är här för att stanna. Den bristande tillgängligheten i inte minst primärvården har ju skyndat på den här utvecklingen. Och det har bland annat lett till digital kronikervård som nu börjar leverera bra medicinsk kvalitet inom flera områden. Och patienterna, vårt fokus, är nöjda. Ja, fru talman. Vi tar ett första steg på vägen och det är gott så. Men mycket saknas och även om vi nu har bidragit till kompromissen om förtydligande av patientens valfrihet så hyser vi får vara ärliga och säga det, vi hyser en viss oro för detta om det har varit tillräckligt. Vidare så är vi oroliga över hur den viktiga digitala vården som patienterna vill ha kan komma att hanteras. Men som jag sa, vi är resultatinriktade och även om jag skulle önska att trycka särskilt på just reservation 1 som handlar om avslag av propositionen så vill jag yrka på reservation 11 som pekar på möjligheten att kunna lista sig på fast läkare eller vårdkontakt med samordning av ett vårdteam. Något som vi anser också borde ha funnits med i denna proposition. Stort tack! Tack så mycket för det. Då går vi vidare med Linda Lindberg, Sverigedemokraterna framförande. Varsågod. Det är även här i talarstolen i kammaren som det brukar vara lite Camilla överallt. Men tack för ordet, fru talman. Så här är det. Sverige behöver rusta svensk vård och i synnerhet den svenska primärvården. Vi instämmer med regeringen om vikten av att hälso- och sjukvårdens resurser och profession behöver användas på ett mer tillfredsställande och effektivt sätt helt enkelt. Vi lägger stora resurser på vården idag i Sverige, men vi får förhållandevis lite vård för pengarna. Och vi har helt enkelt ett systemfel skulle man kunna säga. Och det råder idag också stora variationer mellan de olika delarna i landet när det gäller patientens tillgång till primärvård och annan nära vård. Och det här behöver vi komma till rätta med. Och primärvårdens reformen som den ligger nu bidrar till stora delar, men långt ifrån allt. Bland annat ser vi bemanningssituationen som en stor puck i det hela för att verkligen få det som är syftet och andemeningen med primärvårdsreformen på sin plats.
Vi menar att Sverige behöver ta ett större nationellt ansvarstagande och ledarskap för att alla patienter, oavsett bostadsort, också ska få god tillgång till primärvård och en nära vård av en hög kvalitet. Flertalet undersökningar visar också på att vården inte lever upp till de människors förväntningar om bland annat tillgängligheten, delaktigheten och kontinuiteten. Allt fler patienter väntar betydligt längre på vård än vad vårdgarantin säger. Det är ett stort misslyckande i svensk hälso- och sjukvård att befolkningen helt enkelt inte får rätt vård i rätt tid. Redan 2016, fru talman, så konstaterade regeringens nationella samordnare att primärvården är underdimensionerad i förhållande till förväntningar och potential. Primärvården har också förhållandevis låg status hos befolkningen och ska Sverige klara den utmaningen som finns inom hälso- och sjukvård så behöver vi helt enkelt få en stark primärvård som bas. Så det är vi alla överens om. Sverigedemokraterna ställer sig dock frågan till om delar i propositionen verkligen bidrar till den tillgänglighet och den nära vård som befolkningen i hela Sverige behöver. Vi ser en särskild utmaning med såväl tillgänglighet som personella resurser i de delar av Sverige som är lite mer glesbefolkat. Men också det faktum att det finns utmaningar med att bedriva primärvård i landsbygden. Här ser vi att utvecklingen inte minst av den digitala vården är nödvändig och en viktig faktor för en mer tillgänglig vård. I förslaget om listning så har de digitala vårdenheterna uteslutits för de som inte har en fast närvaro i regionen. Det tenderar att begränsa tillgängligheten då, precis som jag nämnt, inte minst i landsbygden. Vi ser också att det dels kan finnas vissa hinder med att genom förtydligande i lagstiftningen försöka uppnå mål. Dels att överlag är problematiskt men att det också kommer till, när det också kommer till en fast läkarkontakt. Givetvis ser vi det är som självklart att det är ett mål i sig att primärvården verkar och ska verka för att knyta patienten till en läkare. Inte minst i syfte att öka kontinuiteten och förståelsen som jag har nämnt. Men frågan är dock ändå om fast läkarkontakt verkligen är rätt att lagstifta om i dagsläge. Vi har lyft frågan om fast läkarkontakt under lång tid och drivit frågan länge. Men samtidigt, så som situationen ser ut i Sverige idag när vi har en väldigt brist på bemanning så är frågan om lagstiftningen verkligen når det som det har sitt syfte i. Vi har brist på läkare. Vi har också brist på specialister inom allmänmedicin och primärvården. Vi behöver helt enkelt se till att vi får till incitament som gör att vi ökar bemanningen. Och här talar man flera remissinstanser lyfter också liknande problematik. Bland annat ser vi det från Myndigheten för vård- och omsorgsanalys och Socialstyrelsen som uttrycker att den tenderar att vara överflödigt att ytterligare förtydliga frågan i lagen. Region Norrbotten framför också att fast läkarkontakt för hela befolkningen inte är genomförbart utifrån den tillgänglighet av läkare som finns. Och vi kan instämma. Och det är också intressant att regeringsföreträdare här i talarstolen nu pratar så väldigt gott om Danmarks exceptionella arbete i frågan. Det är någonting som min kollega Per Ramhorn har framfört väldigt, väldigt länge här i talarstolen. Vi behöver titta på de goda exempel som bland annat Danmark och Norge gör när det handlar om att dels få ner vårdköerna men också få en effektivare vård. Herr talman, i propositionen så föreslås också att patienten ska begränsa till att endast kunna göra två vårdval, det vill säga två byten av utförare per år. I utredningen Styrning för en mer jämlik vård presenteras en siffra om att endast 24% av alla svenskar hade bytt vårdcentral under en treårsperiod och drygt 11% hade funderat på att byta men inte gjort det. Således är byte av utförare i sak inte en stor utmaning och vi ser av den anledningen inte heller att en sådan begränsning skulle vara relevant att lagstifta om det nu inte är så att problematiken är väldigt stor, särskilt i Järva. För den enskilde som av olika anledningar, exempelvis på grund av flytt eller av andra skäl, vill byta utförare så kan en sån skrivelse endast utgöra ett hinder och bör egentligen inte finnas med i lagen och kan inte heller anses proportionerlig. Det är en liten fråga i det här betänkandet i stort, men jag menar också att man bör fråga sig vad som verkligen är relevant att lagstifta om och inte. Och detta är kanske en fråga som inte skulle behöva lagstiftas om egentligen. Vi ser också, herr talman, utmaningar och hinder med att begränsa vårdgarantin till att endast gälla där personen är listad. Det går mot den vision vi har om dels verka för att tillgängliggöra vårdkapaciteten genom ett vårdgarantikansli där tillgänglig vårdkapacitet finns för den som har väntat längre än den vårdgarantin som finns.
Men också målet om att minska landets vårdköer, som idag är extremt långa, där väntetiden i sig inte kan innebära, eller kan innebära, att patientens sjukdomsbild faktiskt förvärras. Och även här lyfter Myndigheten för vård- och omsorgsanalys slutsatsen som har styrkt förslaget om att vårdgarantin endast ska gälla. Nej, förlåt mig nu. Nu hoppar jag här i texten lite, herr talman, för jag känner mig lite stressad med tiden. Och jag vet att vi har haft ett späckat schema här. Så jag hoppar helt enkelt ner till att yrka bifall till vår reservation nummer 20. Och därmed avslutar jag mitt anförande lite abrupt. Och så tackar jag för ett en god debatt tidigare idag också. Tack så mycket. Tack. Ordet för anförande går till Anders W. Jonsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Svensk sjukvård är på många sätt fantastisk, men det är ju uppenbart att vi har ett antal problem. Och ett av de större problemen är att vi har haft en primärvård som inte har fungerat bra. Och här blir skillnaden väldigt stor när man jämför med andra länder. I de flesta andra länder där är primärvården basen. Det är dit man söker sig i första hand när man blir sjuk. Så har det inte varit i Sverige. I Sverige där är sjukvård det som bedrivs på våra sjukhus. Och det som inte de vill hålla på med, det hamnar i primärvården. I de flesta andra länder är det också så att basen det är att man har en fast läkare. En läkare i primärvården som följer en under år, decennier. Och det är där det är dit man vänder sig i ett läge där man behöver sjukvård eller behöver goda råd. I andra länder där är det uppåt kanske 90-98% av befolkningen som har en fast läkarkontakt. Men i Sverige har det varit så lågt som 40, kanske till och med 35% enligt vissa mätningar. Och det här har fått svåra konsekvenser. Därför att i Sverige när man blir sjuk och behöver sjukvård, ja, då vänder man sig kanske inte i första hand till primärvården. Utan man väljer att sätta sig på akutmottagningen och vänta, för där får man ju alltid hjälp. Eller man skaffar sig en privat sjukvårdsförsäkring. Eller man använder en digital lösning. Alla de här lösningarna är bra, men det vore ett betydligt effektivare system om vi hade en primärvård som även i Sverige var basen och där det var en fast läkarkontakt som är nyckeln in. Det här var det som gjorde att en av de frågor som vi drev allra hårdast när vi förhandlade kring januariavtalet, det var just att påbörja omstruktureringen av den svenska primärvården. Och det här är en väldigt viktig pusselbit i det arbetet. Och vad finns då vinsterna med att få en fast läkarkontakt i primärvården och en stark primärvård för den svenska befolkningen? Ja, inte minst det här att kunna jobba förebyggande. Jag möter ibland en del som säger att ja, men en frisk 25-åring kan väl inte behöva en fast läkare? Jo, det är just den friska 25-åringen som behöver en fast läkarkontakt. Orsaken till att vi har en god tandhälsa i Sverige, det är att tandvården jobbar förebyggande så att vi inte ska bli sjuka. Hade vi en betydligt starkare primärvård, då skulle vi kunna ha en effektivare cancerscreening exempelvis. Men även vad det gäller människor med kroniska sjukdomar så vore det oerhört värdefullt i ett läge där man faktiskt, när man har till och med en sällsynt diagnos, att man har en och samma läkare i primärvården som man går till, som sen kan ha tät kontakt med en specialist eller för den delen en superspecialist. Det här skulle också kunna göra det betydligt mer attraktivt att arbeta i primärvården. För det är inte roligt att arbeta som läkare i primärvården och hela tiden möta nya patienter. Att stå vid ett löpande band där nya patienter kommer dag ut och dag in. Därför att då förlorar man själva kärnan i det här arbetet, nämligen kontinuitet i läkar- och patientkontakten. Och för det fjärde skulle vi få en betydligt effektivare sjukvård. Det har här från talarstolen sagt att en tysk läkare tar uppåt en 30-35 patienter per dag, medan en svensk läkare kanske tar 10-12 patienter. Ja, det är ju inte så konstigt i ett läge där den tyska läkaren tar de patienter som han eller hon känner sedan många år tillbaka. Ja, då går ett besök på kanske 5 minuter eller 10 minuter. Men för den svenska läkaren i primärvården som träffar patienten för första gången så innebär det en betydligt större tidsåtgång. Det här innebär alltså ett första steg också mot en effektivare sjukvård.
Den här propositionen var bra på många sätt, men den innehöll en stor brist. Och det var det att det fanns ett antal skrivningar, och inte minst i lagtexten, som kunde tolkas för det illvilliga regionen eller landstinget som ett sätt att kunna begränsa valfriheten. Och det var vi flera utskott som inte var ett dugg intresserade av. Och jag är därför väldigt nöjd över att vi nu i utskottet kunde enas om en konkret lagförändring, skarp lagstiftning i riksdagen, som gör att vi så långt det nu går undanröjer risken för det. Den här lagstiftningen kan inte tolkas av någon region som att det ska användas som ett verktyg att begränsa patientens möjlighet att välja. Ytterligare en sak som är väldigt bra i den här propositionen, det är ju dessutom att man öppnar möjligheten för att införa ett listningstak. Den primärvårdsenhet som ser att det kommer patienter i tusentals och vill lista sig på vår enhet, där har man idag inte haft någon möjlighet alls att säga stopp annat än i undantagsfall. Nu öppnar vi möjligheten för den enheten som känner att vi har varken lokaler eller personal för att kunna ta emot, att faktiskt begära att få ett listningstak. Det är också ett stort steg framåt. Ytterligare ett steg framåt är att man faktiskt öppnar möjligheten för övriga läkare, inte bara specialister i allmänmedicin, att arbeta som fasta läkare i primärvården. Därför att det är klart, det är ett av problemen i primärvården, att vi har alldeles för få allmänmedicinska specialister. När man gjorde motsvarande förändring i Norge vid millennieskiftet, då öppnade man också dörrarna i primärvården där för att övriga läkare skulle kunna gå ut och börja jobba som primärvårdsläkare och fasta läkare i primärvården. Och det ledde till att ganska många tog det steget, därför att primärvård är roligt att arbeta i. Och med den här propositionen nu så öppnar vi den möjligheten. Både för barnmedicinska specialister, invärtesmedicinska specialister, geriatriker och även alla andra specialister som befinner sig under utbildning till att så småningom kunna bli en allmänmedicinsk specialist. Det är klart det finns brister i det här förslaget, och därför kommer det här inte vara sista gången vi diskuterar primärvård i den svenska riksdagen. En stor brist tycker jag är att man inte tydligare har adresserat problemen som vi har på den svenska glesbygden. Det fanns i utredningen ett förslag om att minsta enhet i primärvården skulle kunna vara en läkare och en sjuksköterska, och sen att man använde sig av avtal med fysioterapeut, arbetsterapeut och så vidare för att remittera patienterna längre bort i de lägen man behövde det. Tyvärr gick inte regeringen vidare med det, och det beklagar jag. Därför att problemen med primärvård på glesbygden, det har vi i Sverige och det har vi i många andra länder också. Där måste man hitta en lösning. Så jag yrkar bifall till betänkandet, men står bakom de reservationer som vi har lagt, och vill här då framförallt lyfta reservation nummer 13. Alltså det var ett bifallsyrkande till reservation 13. Bifall till reservation 13. Tack. Tack så mycket. Karin Rågsjö, Vänsterpartiet, har ordet för anförande. Varsågod. Herr talman, primärvården, ni vet när man ringer upp sin vårdcentral akut och får komma direkt. Eller när du ringer upp digitalt, för det ska ju fungera. Eller när du har din fasta kontakt och inte en av de många hyrläkarna. Så vill jag att primärvården ska fungera. Idag debatterar vi primärvården och hur den ska se ut framåt. Redan idag så finns det ett system där patienter listar sig på en vård- och hälsocentral, men det blir inte en kontinuitet eftersom grundproblemet är ibland bristande kompetensförsörjning för att bemanna primärvården. Själv är jag listad på en fast läkare, en namngiven, och det är tur. Men det ska inte vara tur som avgör hur det ska fungera inom primärvården. Det ska ju finnas en struktur som är hållbar, herr talman. Vänsterpartiet menar att om det är allvarligt menat att tillgänglighet och kontinuitet ska öka och att patienter ska bli mer delaktiga, så måste det finnas resurser och så måste det bli en hård prioritering inom hela hälso- och sjukvården vad vi ska pyssla med, herr talman.
För Vänsterpartiet är det viktigt att de som har störst behov får tillgång till sjukvård oavsett bostadsort och andra faktorer. Det är också angivet enligt hälso- och sjukvårdslagen att patienter med de största vårdbehoven ska ha företräde till vården. Det vi nu ser är ett system som utgår från mer från efterfrågan och omedelbar tillgänglighet. Det får en motsatt effekt, och det tydligaste exemplet på det här, det är de digitala vårdgivarna, menar vi, som uppmuntrar människor att ibland söka för lite lättare åkommor. Blir det kontinuitet? Det kan man fråga sig. Blir det jämlikt? Det kan man fråga sig. Vårdanalys har ju tittat på det här, och det var ju inte så att man sitter och ringer i Västernorrland kanske så mycket, utan det var ju kanske mest på Kungsholmen, om jag ska raljera lite, herr talman. Vänsterpartiet konstaterar att utgångspunkterna bör vara en jämlik sjukvård som kräver jämlik tillgång till läkare och annan vårdpersonal. Kompetensförsörjning av vårdpersonal kräver också ett nationellt perspektiv, och att ett ändamålsenligt antal läkare och övrig personal krävs för att det ska finnas en ändamålsenligt antal vårdplatser. Grundutbildning och fortutbildning behöver säkras upp på ett helt annat sätt nationellt. Det gäller nu och det gäller för framtiden. Och vi vill se också en långsiktig ekonomisk nationell plan för grundutbildning, vidareutbildning och fortbildning för att just säkerställa behovet av läkare och övrig personal inom primärvården. Alla kan inte röra runt i sina grytor i 21 regioner, hoppas på det bästa, herr talman. Vänsterns intention är förstås att primärvården ska nå ut i bättre områden med sämre hälsa. Riktade insatser när marknadens... Hur ska vi få det när marknadens inflytande på primärvården har ökat? Hur ska vi minska hälsoklyftorna? Har den fria etableringsrätten, lagen om valfrihet, gynnat dem med de sämsta förutsättningarna? Jag vågar påstå att så är det ju inte riktigt. Valfrihet är bra. Vi står bakom valfrihet, att du som patient kan välja var du ska gå någonstans. Men vi anser att etableringsfriheten är ett problem, för det ökar nämligen ojämlikheten. Problemet är, anser vi, att vi har en typ av vilda västern-syndrom inom svensk sjukvård när det gäller just privata aktörer. Vi har en etableringsrätt för vårdföretag, och vi har en uppseglande marknad för privata sjukförsäkringar. Nätläkarna tränger sig fram genom en helt oreglerad vårdmarknad, och politikerna, tycker jag, förhåller sig ganska passiva till det här. På läktaren eller före detta politiker i olika styrelserum. Herr talman, välfärden lider idag av en personalbrist som beräknas öka över tid. Och det här handlar om en arbetskraftsbrist som vi måste på något sätt få till och få det att fungera. Det behövs alltså en ökad statlig styrning över resurs- och kompetensutvecklingen, förutsättningar för att få den erfarna personalen att stanna kvar och göra ett bra jobb med det de är utbildade för. Det krävs riktade insatser för att förbättra personalens villkor inom hela hälso- och sjukvården. Det tycker jag man kan säga efter att ha träffat Läkarförbundet, Vårdförbundet, Kommunal. Det är väldigt starka, så att säga, rop därifrån om att någonting måste göras. Och när man pratar om ökad produktivitet och ökad effektivitet så börjar jag fundera lite på vad det handlar om. Jag hoppas att man kan ta bort så mycket byråkrati som möjligt på alla nivåer. Det är självklart. Men de som springer fort redan nu i korridorerna inom vården, de ska inte behöva springa fortare, utan de ska gå i lagom takt, herr talman. Och det behövs också en starkt stöd för sjukvård i de mest glesbefolkade regionerna. Det har vi skrivit om i den här motionen. Det är väldigt viktigt att man kan hitta en struktur för att nå ut i områden med stora avstånd exempelvis. Och erbjuda också hälsoundersökningar till personer som inte nås av vården helt enkelt. Inte minst kvinnor med kort utbildning. Fast läkarkontakt, namngiven om patienten önskar det, det tycker vi är väldigt bra. Det är också bra att det ska finnas möjlighet till andra fasta kontakter inom primärvårdsenheterna. Sjuksköterskor, psykolog och så vidare. Och just psykolog och den typen av anställda, herr talman, inom primärvården kommer behövas. För vi har en ökad psykisk ohälsa på olika nivåer, så att säga. Och då måste primärvården mäkta med att ta emot fler patienter som av olika skäl söker för den egna psykiska ohälsan. Men vi vill alltså säkra upp det här, att det ska finnas den här likvärdiga vården i hela landet.
Och vi anser att det är väldigt bra med listning på en specifik läkare, som jag tidigare sagt. Och det här resonemanget som förs om att lagstiftning om fast läkarkontakt kan bli svår att leva upp till då fast läkare inte förekommer på ett flertal ställen inom regionerna, menar vi inte håller. Den bristande tillgången på allmänläkare behöver åtgärdas, men professionen kan också behöva kompletteras med annan kompetens och uppgiftsväxling för att bättre nyttja personalresurserna. Regeringen bör vidta åtgärder för att listning ska ske hos läkare eller annan vårdkontakt, anser vi, och därför lyfter vi reservation 7. Vänsterpartiet tror inte på att göra staten till huvudman för hela sjukvården. Men inom en rad områden så behöver man en ökad nationell styrning. Det är exempel ganska så rimligt att man ska titta på investeringar i patientjournalsystem, en annan digital infrastruktur som kan hanteras av staten, större fastighetsinvesteringar, vårdköerna, beredskapslager, läkemedelslistor, biobanker, precisionsmedicin och så vidare. Vänsterpartiet anser att alla patienter ska ha rätt till jämlik vård enligt lag om att myndigheter och vårdgivare ansvar och skyldighet att organisera vården så att den blir jämlik, och den måste tydliggöras. Jämlikhet ska gå före. En överanvändning av respektive underanvändning av vården blir också ojämlikt. Det är största vikt att det förs en politik som främjar att den person vars behov av vård är störst också är den som ska hamna först i kön. Vården kommer alltid att vara en mer kostnadskrävande i glesbygden och på grund av de rådande demografin och i områden som redan har en dålig hälsa, så att säga. Vi vill också att regeringen bör utreda akutmottagningar och primärvård och övrig sjukvård kan organiseras på ett patientsäkert sätt i glesbygd i områden just med utsatt hälsoläge med fokus på tillgänglighet och kvalitet. Enligt propositionen ser Socialstyrelsen en risk att digitala vårdgivare ska koncentrera sin verksamhet i vissa regioner och därmed spä på eventuellt geografiskt ojämlikt utbud. Socialstyrelsen menar att det därför är angeläget att regionerna säkerställer att digitala vårdtjänster finns tillgängliga i hela landet, alltså inom den offentliga vården, så att säga inom vårdcentralerna. Myndigheten för vård- och omsorgsanalys instämmer i detta, att man måste se till att få en ökad tillgänglighet när det gäller just digital vård. Däremot så är inte myndigheten övertygad om att utredningsförslag garanterar en jämlik tillgång till digital vård i fortsättningen. Om dagens digitala vårdgivare i framtiden ska ingå i samma valfrihetssystem som traditionella primärvårdsutförare och därmed behöva kunna erbjuda både digital och fysisk vård, är det hög risk också att de väljer att begränsa sin verksamhet till större städer. Det har vi sett. De privata digitala vårdgivarna når i genomsnitt friskare patienter än de som primärvården har ansvar för. Det tycker jag man kan fundera på. Fakta saknas inte kring ojämlikheten i vården, och att ojämlikhet råder är det ingen tvekan om. Det finns då ingen politiker som skulle säga att han eller hon förespråkar en politik som är mer ojämlik. Men vi riskerar att hamna där genom helt fel prioriteringar. Det här vill vi motverka. Jag ställer mig som sagt bakom våra reservationer, men har då lyft reservation 2 och reservation 7. Tidigare lyfte jag 7:an, nu lyfter jag också 2:an. Ja, tack. Så det är bifallsyrkande på reservation 2 och 7. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Då går ordet för anförande till Lina Nordqvist, Liberalerna. Varsågod. Tack, herr talman. Ja, äntligen skulle jag vilja säga. Dagens beslut blir, tycker jag, ett viktigt steg mot ett beslut för kontinuitet, men med bibehållen frihet. Och det är väldigt, väldigt viktigt för många människor i vårt land. Eftersom januariavtalet ju kapsejsade mitt i förhandlingarna om just detta lagförslag, så är jag väldigt glad över att vi i utskottet har arbetat vidare, sett över saker som fattas och att vi tillsammans har kunnat enas om två tillägg. Om klokare ersättning
för att värna de människor som har de största behoven. Oavsett om den vård de behöver är digital eller fysisk. Och det känns fint och bra, tycker jag. Men det fattas fortfarande en del saker enligt oss liberaler. För det är ju så att hus ger inte vård. Människor ger vård. Och människor måste kunna ge god vård till andra utan att själva slitas ut. Vi anser att patienter borde få lista sig hos en namngiven läkare som har gott om tid för sina patienter. Vi anser också att det borde finnas ett rekommenderat spann för hur många patienter man faktiskt kan lista hos en och samma läkare, herr talman, med bibehållen vårdkvalitet. Det här är viktigt för patientsäkerheten och det är viktigt även för arbetsmiljön. Och vi tror att det skulle göra att fler människor valde att arbeta i primärvården. Sen är det också så att vi tycker att det saknas det här med att vård behöver kunna ges i olika väderstreck. Det är inte rimligt med nuvarande lagförslag att beroende på var en länsgräns går kan det vara så att min vårdgaranti kommer att gälla 5 mil åt ost. Men om jag väljer att åka till vårdcentralen som istället ligger 1 mil åt väst, då gäller inte vårdgarantin. Det är ju bara knasigt. Vi anser att vårdgarantin den ska gälla där patienten väljer att lista sig oavsett i vilket län detta råkar vara. Och vi anser också att all information naturligtvis ska vara enkel att hitta och jämföra för patienterna. Det är för patienterna vården finns. Skrivbordsprodukter får inte förstöra eller försvåra för människor. Sen har vi ytterligare ett problem kvar som är mycket, mycket stort. Och det är, herr talman, att där behovet av vård idag är som allra störst. Ofta ute på landsbygden, glesbygd, där många människor är äldre och därför av naturliga skäl behöver mer vård. Där utbildningsnivån är lägre, i förorter där många människor är födda utanför EU och ofta behöver mer vård. På just de ställena där är också tillgången till vård som lägst. Det är helt upp och nedvänt. Vi liberaler anser att det måste bli möjligt att driva patientnära, småskalig vård i tätorter och förorter där den storskaliga vården har svårt att etableras. Man ska inte behöva bli storföretagare eller någon sorts bolagsmogul. Man ska heller inte behöva jobba på en jättearbetsplats för att man vill ge god vård. Så större möjlighet för yrkespersoner, oavsett om de är barnmorskor eller om de är läkare eller fysioterapeuter, större möjlighet för dem att driva små, omtänksamma vårdmottagningar över hela landet. Det är vi helt övertygade om, att det skulle göra att fler människor valde att arbeta i primärvården. Avslutningsvis vill jag tacka Dag Larsson. Jag vill tacka dig, Dag, för dina ord för en stund sedan om byråkrati, byråkrater och överadministration. Det tror jag är ett av de ytterligare steg vi verkligen behöver ta tillsammans för att säkra vården i det här landet. Jag tänker att naturligtvis är ju uppföljning viktig, men det måste ju vara rätt uppföljning. Det får inte vara för mycket tidskrävande uppföljning utan att den är motiverad. Därför att, herr talman, väldigt få människor, och det här vet Dag Larsson, älskar att detaljstyras. Mycket, mycket få människor blir friskare av pappershögar. Särskilt inte om man dränks i dem, vare sig man är patient eller anställd. Och det finns inget utrymme i svensk sjukvård, skulle jag vilja säga. Inte överhuvudtaget i offentlig sektor faktiskt. För att producera snuttefiltar åt statliga byråkrater. Det kan inte vara vårdens huvuduppgift. Det går bara inte. Men med det sagt, vi har saker kvar att göra. Byråkrati, småskalighet, mer tid för patienterna, ännu starkare kontinuitet och ännu mer valfrihet för dem som behöver det. Men jag tycker ändå att vi är på rätt väg. Jag tror att vi tar viktiga steg här nu om en stund när vi klubbar igenom den här propositionen, och jag är säker på att vi är många som vill ta ytterligare steg. Jag vill yrka bifall till Liberalernas förslag om småskalig vård, reservation 27, punkt 21. Och jag vill också yrka bifall, Dag Larsson, till att ingå
som en av dina musketörer och jag lovar att själv göra ett värjfäste i hajskinn om jag får vara med mot byråkratin. Tack. Tack så mycket. Ordet för anförande går till Margareta Fransson, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Nu vågar jag inte stå här i talarstolen och lova saker på samma nivå som föregående talare. Men lite ska jag väl kanske våga mig att drifta. Visst, jag ställer mig självklart bakom alla våra reservationer. Men för att spara tid yrkar jag endast bifall till reservation 15. Det handlar om breddade informationssatser, till exempel egenvård och vilken vårdnivå som är bäst lämpad för att undvika onödiga vårdbesök och att komma rätt i vården från början. Herr talman, det är många röster som hörs för vikten av att välja vårdgivare. Och en del i sökandet av vårdgivare, det handlar ju om att kunna hitta bästa möjliga vård. Men egentligen så borde ju bästa möjliga vård finnas precis överallt. Så att man som patient kan känna sig trygg och förvissa dem att här kommer jag få den vård och det stöd som jag så väl behöver. Ibland kan jag till och med uppleva att det är i debatten är själva valet av vårdgivare som är självändamålet för patienten. För oss i Miljöpartiet så är självändamålet snarare delaktighet och inflytande i själva vårdmötet. Förutsättningar för inflytande och delaktighet i mötet, det tycker vi behöver stärkas. Att kunna ta till sig information till exempel i en kallelse eller i mötet, oavsett ålder, funktionsvariation, oro inför provresultat, språksvårigheter, för att nämna några exempel, är grundläggande för hälsa och välbefinnande, trygghet och känsla av egenmakt i sitt liv. Därför ser vi gärna som ett komplement till primärvårdsreformen att det tas fram en strategi i syfte att stärka patientens ställning. Ett förslag som vi har lyft fram är till exempel att den enskilde eller dennes anhöriga själva ska kunna ha initiativrätt till att kalla till samordnad individuell plan, SIP. I dagsläget så är det bara regionen eller kommunen som enligt lag kan ta initiativ till SIP. Även om vården ska vara lyhörd för den enskildas behov så är det ju inte alltid så det sker. Herr talman, att hälsan i samhället är så ojämnt fördelad och förutsättningar för hälsa skiljer sig åt så kraftigt är ett stort problem. Den folkhälsolag som Miljöpartiet vill se skulle kunna skapa förutsättningar för mer jämlik hälsa. Primärvårdsreformen innefattar ett förebyggande tänkande. Nu vet vi ju inte hur många som kommer att välja vårdgivare som är mest geografiskt nära. Eller hur många som om regeln införs att det blir den vårdcentral som är närmast om man gör ett icke-valsalternativ. Men om det finns ett större antal så ser vi att det finns skäl att vårdcentralen eller hälsocentralen med fördel skulle kunna bedriva ett hälsofrämjande arbete i det geografiska området. Det skulle kunna bli ett uppdrag som hänger ihop och ge förutsättningar att samarbeta bra och hälsofrämjande med andra aktörer i området. Jag kan nämna till exempel skola, BVC, arbetsgivare eller föreningar. Att samverka inom sitt närområde kan även vara en av flera pusselbitar för att ta nästa steg inom god och nära vård. Vi ser gärna att regeringen låter lämplig myndighet se över hur en funktion av hälsofrämjande arbete utifrån geografiskt område kopplat till vårdgivare i primärvården skulle kunna utformas. Herr talman, jag tänker nu citera en motion, en gammal kommittémotion från Miljöpartiet. Sverige ligger redan förhållandevis långt framme när det gäller detta. Men här finns en enorm utvecklingspotential.
Sverige skulle kunna utveckla detta område ännu mer och satsa på att bli det land som har spetskompetens inom glesbygdsmedicin. Så här skrev vi i vår kommittémotion 2013. Och jag tycker det är bra att Vänsterpartiet lyfter glesbygdsmedicin. Och som miljöpartist så välkomnar jag fler partier. Som till exempel det som hände igår säger det var ett misstag att inte stödja förslaget. Man ska inte behöva vara rädd för att legitimera Miljöpartiets politik. Det är ju väldigt bra politik. Hela tanken med primärvårdsreformen är att mer vård ska ske i primärvården. Människor ska känna sig tillräckligt, ha ett tillräckligt förtroende för att vända sig dit och färre ska felaktigt eller i onödan vända sig till andra vårdnivåer. Det ställer såklart krav på att regionerna styr om sina resurser så att det också går till primärvården. Hur man gör det, vilka ekonomiska modeller man använder, kan det finnas olika lösningar på. Men det är väldigt viktigt att det sker och att det ska fungera. Resurser krävs för att primärvården ska utvecklas och bli den motor i omställningsarbetet den är tänkt att vara. Avslutningsvis så skulle jag vilja bara säga att jag kan inte nog betona vikten av att denna reform blir verklighet. Tack. Det finns inga ytterligare talare.